Admir Čatović, säger man det så? Ja, Čatović. Ja, precis. Hur kom det sig att du hamnade i VPS? Agenten hörde av sig och sa VPS är intresserad och så var det inte så mycket att tänka. Jag vet ju att VPS var ett riktigt bra lag förra året och så det var ingen tvekan alls. Så jag sa ja, vi kör på det. Hade Europa League-matchen någonting att göra med saken? Det fick jag faktiskt höra efter jag bestämde mig. Så det var bara ett plus och det är roligt att spela i Europa också. Så hoppas på det bästa där. Hur har du trivts i Vasa och med laget? Jo, jag trivs bra. Jag har kommit in i gruppen ganska bra. Och staden är inte direkt som Stockholm, direkt, men man vänjer sig. Det är sånt man får ta som fotbollsspelare, så det är inga problem där. Men Vasa är bättre än Kåpio i alla fall, va? Jo, absolut. Självklart. Ja, hur ska ni vinna mot SIK? Om vi håller oss till vår gameplan och vi vet att vi är ett duktigt lag och vi har börjat visa det nu på de senaste matcherna. Vi börjar komma igång och så vi känns riktigt farliga nu, så absolut, jag tror på en seger och ja, det är bara att köra, alltså. Det är bara att köra. Imorgon lottas Europa League-kvalen. Vad är din förväntning? Jag hade faktiskt ingen koll på det, så jag vet inte ens vilka lag som är med där. Så. Bland annat ditt gamla AIK. Ja, det hade varit roligt att få spela på Friends och möta dem. Så. Nej, men som sagt, det är ingen energi jag lägger på nu, utan det är bara matchen imorgon. Vem umgås du med i laget? Som jag mest umgås med, det är på fritid, det måste vara Dennis, Puru, Cliff, Charles, Jordan, ja, det är några stycken. Alla utlänningar, va? Ja, mer om Europa League. Du får göra debut. Du satt ju på bänken för AIK sist. Vad blev det, 2009-2010? Nej, jag tror jag spelade. Ja, det kanske var Champions League. Champions League var. Sen, det, som sagt, det kommer bli roligt. Och jag hade ju West Ham med mig eller något sånt. Har vi chans att möta dem? Det vore roligt att möta dem. Ja, det är roligt. Jag gillar att spela mot bättre lag och då hejar jag mig själv. Så det är bara roligt. Vi tackar för det här. Tack själv.